Typ så här känner jag just nu. Alltså god morgon allihopa. Idag är det måndag. Och jag satt precis och skulle klippa vloggen från Hårshow. För det första så var Hårshow en av de mest intensiva helgerna jag varit med om på så länge. Det känns som jag i princip hade behövt sova i 2 veckor. Men det går inte. Men jag inser att vi har filmat extremt dåligt. Jättelite material och jättelite, för det har liksom inte funnits tid. Och vi var såhär, men vi filmar en dag. För att jag vet att det inte är så kul att se samma sak 1000 gånger om. Men med det sagt så blev det väldigt lite material. Och jag tror att vloggen typ är uppe i såhär 5,5 minut. Jag bara, vem kommer vilja kolla på någonting i 5,5 minut? Men jag kan kort sagt säga så här, vi åkte till Hårshow i torsdags. Då var vi där med barnen och det såg ni ju. Och sen så var vi där hela fredagen. Och sen var vi där hela lördagen och hela söndagen. Och det har varit jättekul. Alltså framförallt är det så roligt att få träffa alla som man till vardags jobbar med. Alltså olika företag. Och sen var det otroligt kul att träffa så många följare. Ännu roligare att det har gått så himla bra för alla svenskar. Men också att bara liksom få vara ihop med familjen och göra någonting tillsammans och inte hela tiden vara uppstyrt av en kamera. Även om det är väldigt, väldigt kul. Men det är ibland kommer in i en sån här liten dipp även på YouTube. Där man känner att man inte riktigt räcker till. Att man inte liksom är bra på det man gör. Och man känner så här, vad vill folk kolla på egentligen? Är man så ointressant eller... Ja, jag vet inte. Så skriv gärna nedan om ni kommer på något ni gärna vill se lite mer av. Idag så ska vi åka till Pontus Hugosson och träna. Det ska bli jättekul och det kommer jag att filma som en vlogg eller en stallvlogg. Och sen så måste jag titta på en rolig challenge i veckan. Men jag kan inte riktigt förstå hur vi har lyckats tidigare att filma varje dag, lägga upp något varje dag. För just nu känns det som att jag knappt kommer på att göra någonting varannan dag. Men sen så är det så, vi har ju Hayleys kanal också. Där det kommer komma upp en challenge som hon gjorde med Lias H. Nu under Hårshow. Så den kommer komma upp. Så den vill ni inte missa. Den var jätterolig. Och det jag tror det blir när man gör så här dubbelt också. Att både lite på Hayleys kanal och på våran kanal. Så är det svårt att hinna med. Tänker jag. Men så är det med det. Jag hoppas att ni har en jättefin vecka. Jag hoppas att ni är rädda om er. Jag hoppas att ni tar hand om er. Och att ni har det bra i skolan. Och på jobbet. Alltså jag är typ på att somna så här nu. Gud, jag känner mig osocial. Jag känner mig så asocial och tråkig. Men det är soligt ute. Jag ska snart åka till stället och rida. Jag ska ha rida en sväng på Springsteen. Jag ska fixa med Shaggy. Ska jag fixa i hans hage. Som vi har rensat jättemycket. Den är jättefin. Och så ska jag packa transporten tänkte jag. Putsa lite. Allt sånt där som man gör. Jag funderar om jag skulle vlogga det också. Det kanske har varit roligt. Ja, men skriv gärna ner om ni har några önskemål på någonting. Så ses vi i nästa video. Och nu rullar vi vloggen som kommer nu. Och ja, jag hoppas ni gillar den. Trots att den är lite kort. Puss. God morgon kompisar! Ja, önskar att jag hade varit med. Tvina. Du får upp den här. Kom in, Lili. Där är det, Lili. Nej, de är där ute. Hej, Lili. Kan vi se ett lyckoskutt? Ja, lite längre fram. Nej, tänk om du har gjort det. Jag får se nu, Esche. Esche. Hej, Esche. Och Hayley. Vet du vad, Hayley? Om du kollar ner precis i nästa fönster där mamma är nu. Kolla ner, kolla rakt ner där. Ja, visst är det. Oh, där är ju de. Slicey. Nu ska vi gå och hämta våra band.
För idag och imorgon har vi premiumbiljetter. Woho! Om hon har bytt idag. Vad sa du, Fise? Hallå. Täckes utlottning. Nu är vi här. Green, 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 green. Är du ekologisk? Ekoodlad. Du står stilla och gör en cinematic-grej här. Så, nu är vi på väg till våra platser. Vi sitter på rad D, eller... av det rad 2, verkligen längst ner. Men nu är det Sverigeponien och nu hejar vi såklart på Alice Nyhus som är en vän till oss. Jättetråkigt att Linn inte kom till final, men hon är ju såklart också en vinnare. Men nu är vi framme och jag måste titta lite på rad 2. Jäkla synd. Ett nedslag. Hej. Så tråkigt. Ja. Så är det. Hon var i alla fall, jag tycker fortfarande hon var bäst. Jag tyckte jag var ganska bra med. Du var duktig också. Tack. Är ni med, det vill säga? Nej, jag är med nu. Vi packar ihop och går till hotellet. Ja, går och lägger oss och sover. Skit i det där. Är du taggad? Jag lämnar tillbaka min 22. Bra. Bra initiativ. Ja, varsågod och rid. Något terränghinder. Skänklar du, Eli? Ja, nej, jag inte. Lite passande att vi avslutar med Pontus Hugosson, när det också är där vi, dit vi ska idag. Men om ni gillar den här videon, tumme upp och kommentera och prenumerera, så ses vi snart igen. Jag älskar er.